I Sveriges värsta bilförare får 8 av Sveriges absolut sämsta och farligaste bilförare lämna ifrån sig körkortet. Men de ges en unik ny chans att lära sig köra bil. Oh my god! Bilförarna bedöms av den hårda men rättvisa juryn bestående av trafikskolerektorn Jeanette Gedbeck Hindenburg, motorproffset Patrik Budda Ljungqvist, ex-polisen Johan Sörbom. Utgå. Om och när bilförarna blir tillräckligt bra så får de tillbaka körkortet och de lämnar programmet. Den som är kvar till sist får den här specialdesignade pokalen och den mycket tveksamma titeln Sveriges värsta bilförare. Förra veckan var bilförarna helt beroende av sina co-drivers när de körde off-road med ögonbindel. Bilförarna fick också fickparkera på tid samtidigt som co-driven balanserade en bricka bubbel i famnen. Och så blev det en boxeringsövning som bjöd på både dramatik och hämnd. Ingen blev hemskickad, men Sofie och Elina utsågs till veckans värsta och fick tvätta alla bilarna som straff. I kvällens avsnitt tävlar deltagarna i folkrace med sina co-drivers som publik. De får också lära sig hur svårt det är att prata i telefonen och köra samtidigt. Och så får de öva på att söka av omgivningen när sikten är begränsad. Vilka är då trafikfarorna? Jo, Susanne och äkta maken Lennart. Micke med polaren Johannes. Samuel med sin chef Birgit. Sofie och systern Elina. Jessica med väninnan Victoria. Och så Bamse med polaren Tenny. Välkomna till Sveriges värsta bilförare. Våra deltagare tvingas ju nästan alltid kämpa mot sina inre demoner och mot sina irriterande co-drivers. Men nu ska de få tävla mot varandra. För nu är det gasen i botten, det är bredställ, det är folkrace. Wow. Bilförarna ska idag tävla utan co-driver på en 1600 meter lång grusbana. De kommer att köra med typbesiktigade bilar som har inbyggda skyddsburar och en maxhastighet på 80 km i timmen. Alla startar samtidigt och närkontakt är tillåten. Ändå att se hur våra deltagare kan hantera den här stressen på en bana. Först i mål efter 4 varv vinner. Men i potten ligger mer än seger. Välkomna till det vi kallar folkrace. Reglerna är enkla. I dagens tävling står nämligen prickar på spel och det gäller att undvika dem. Ju fler prickar deltagarna samlar på sig under veckorna, desto sämre utgångsläge får de om de är kvar i den stora finalen. Vinner man så får man ett fint pris. Hamnar man längre bak i mål, ja, då får man prickar. Desto längre bak, desto fler prickar. Må bäste, man eller kvinna, vinna. Men innan vi börjar så ska vi byta om. Fan vad skitigt! Brukar inte du överallt, Jessica? Nej, fan vad skitigt. Hur många har fått den här? Men om jag inte kommer in här? Vi ska vinna detta. Jo då, Micke. Försök få plats överallt nu. Förresten, mellan vilka kommer kampen att stå? Mellan mig och Bamse skulle jag tro. Är det någon mer tjockis som har haft den här? Men Susanne, är det så kul med tjockisskämt? Nej, jag tycker inte om sånt här. Nej, men du skrattar ju. Vad gör du förresten om du får Samuel efter dig? Nu kommer jag att rejsa ordentligt, alltså fega gör jag inte. Ja, Samuel kommer att gå på styrka. Och Jessica satsar på fotarbetet. Och någon annan är född med bensin i blodet. Vi har värsta hemliga vapnet. Vår pappa är rallyförare. Har haft en egen rallybil som vi har fått köra med. Så vi ska göra vår pappa stolt nu. Team Engblom alltså. Team Engblom. Det där var ju sämst. Ah, det här låter ju väldigt lovande. Budda, berätta lite mer om startfältet. Jag har tänkt så här vad det gäller startordningen. Att den som har varit i snitt snabbast i våra övningar hittills får starta längst bak. En så kallad omvänd startordning. Det tror vi kan spetsa till den här övningen lite grann. Ja, då innebär det alltså att Susanne i röda bilen hamnar längst fram, tätt följd av Sofie från Team Engbloms. Sofie, vad händer om du blir omkörd?
kommer preja ner varenda människa som står i min väg. Jag ska vinna skiten. Alltså, det är bara så. I startledet bakom har vi Micke och i bilen bredvid sitter Jessica och putsar på de sista detaljerna. Jag ska visa dem idag att blondinerna kan. De tror att vi är jättedåliga och bara kommer sitta och skrika och grejer. Och... Men nu ska vi köra all in. Längst bak i startfältet har vi Bamse och Samuel som hittills har kört fortast. Samuel, har du någon ny taktik? Gasen i botten och kör. Jaha, som vanligt då med andra. På jävla platser. Färdiga. Vänta, vad har Micke tagit vägen? Hallå Micke! Tja. Ska inte du köra? Det är så här teknik, jag måste ju bli lite lättare. Naha, var overallen så trång? Gå inte in den. Nej, jag lovar, vi ska inte in där, vi ska till banan. Micke är äntligen tillbaka i bilen och publiken gör vågen. Pass på och missa inte startflaggan. Sofie flyger iväg. Nej, Susanne, du kan inte köra med handbromsen i. Så där ja, så ska det se ut. Ja, Sofie fick ju en riktigt bra start kan man ju säga eftersom Susanne höll upp hela fältet. Ja. Och nu är Jessica tvåa. Victoria, är det spännande med folkrace? Jessica, tycker du också att det är spännande med folkrace? Okej, vi fattar. Ledaren Sofie verkar också ha hittat en variant på de rätta tonerna. Och där har du ju Sofie. Jag var helt säker på att hon skulle överköra för hon har inte den kontrollen. Kom igen nu Sofie, backa fort så kan du hålla ledningen. Ett helt julpaket framför sig. Elina, ge syrran lite support. Men soffan kan inte köra. Bra jobbat Sofie, du och däcken leder fortfarande. Med tanke på att hon har hela däckserven framför bilen så kör hon ju ganska fort. Micke, nu är det ju gott om plats, ska du inte köra om? Sådär ja, det funkar ju. Micke! Sofie, sorry. Men det är inte så att det brinner i din bil. Fan vad arg jag blir alltså. Uff. Sofie får motorstopp och då passar Samuel på att ta ledningen. Samuel! Jessica, du ligger tvåa nu. Hur spännande är det? Och vad säger Victoria? Och vad tycker Jeanette? Men vad gör hon för någonting? Varför backar hon inte lite? Styr bort från de där däcken. Sofie har en egen teori kring de mystiska däcken. Nej, men jag såg dem inte. Okay. Jag fattar inte var de kom ifrån. Ja, det finns ungefär 2500 däck på banan. Fast vi vet ju inte riktigt var alla kommer ifrån. Susanne som nu ligger på fjärde plats får hjälp av Lennart. Hon växlar ut upp. Susanne har den taktiken att hon kör bara på ettan. Hon har inte fått det i tvåan än. Nej du Fabian, det ser inte så lovande ut när det gäller vinnarskumpan det här. Medan Susanne funderar på att lägga i tvåan så avancerar Micke till andra plats. Bra Micke! Chansen då! Från täten till Bamse som ligger allra sist. Vad har hänt? Du brukar ju alltid gasa på. Mot slutet så kör jag fult. Menar du fult eller fullt? Det kommer folk bakom mig och prejar väl. Men Bamse, det är ju ingen bakom. Du kör ju alldeles själv. Oj, och där klantar Bamse till den. Tenny, säg något. Bamse, gasa för fan! Ja, det måste du faktiskt, Bamse. För nu står du i vägen för ledaren Samuel som tvingas bromsa. Micke väljer en annan taktik och tar ledningen genom att köra förbi både Samuel och Bamse. Han har en rätt så bra bilkontroll. Och när Micke tar täten, ja då kan Johannes inte riktigt kontrollera sin glädje. Ja, Johannes, vi ser att han leder. Bamse med rallyambitionerna har halkat rejält efter och prispallen känns avlägsen. Men Bamse, han kompenserar den låga farten genom att korta av banan.
Du hittar en egen väg som ingen annan kände till. Magisk väg. Nej, Bamse, det där är ingen magisk väg. Det där är fusk. Bamse har genat mellan två däck här, så han har gjort det mest farliga man kan göra på en sån här bana. Jessica, det var länge sedan du sa något. Hur går det? Bra, Jessica, lite vinnarmentalitet där. Samuel är hack i häl på ledaren Micke. Bara en fråga om metra. Micke spelar ju inte riktigt kryva, man gör vad han kan. Samuel, nu är det bara ett mirakel som kan få dig att ta ledningen. Nej, men titta, Birgits lockrop ger effekt och Samuel tar ledningen. Samuel behåller täten och går i mål som vinnare. Samuel vann! Hela Samuel! Vilket oerhört spännande race. Samuel vinner, Micke tvåa. Ja, det är bra ut av Micke. Alltså, han startade ganska långt bak och i och med att Susanne inte kom igång. Så drar han ändå in i... Nej, det var ändå bra gjort. Slutställningen blev alltså... Nej, du kom inte sist. Vann gjorde Samuel. Micke kom tvåa och överraskningen Susanne tog bronsplatsen. Fjärdeplatsen nöp Jessica och Team Englund med Sofie bakom ratten kom femma. Bamse däremot, ja, han blev diskad efter att ha tagit en genväg. Hör du Samuel? Ska inte du trösta de andra? In your face! Nej, Samuel har uppenbarligen massvis av glädje kvar i kroppen. Fan vad ni förlorade! Och du, jag vann över dig på pissen med sånt där. Vad sägs om lite ödmjukhet? Stå här och skäms! Ja, varför genade du Bamse? Vad hänt? Jag vet inte vad som hänt. Jag trodde jag kom först, men det visade sig att jag inte kom först. Nej, du kom sist. Jag kom sist. Ja, jag sa ju precis det. Jag trodde jag kom först, men jag kom sist. Co-driven Elina är inte helt nöjd med Sofis insats. Ja, men du hade ju värsta försprånget. Ja, men du satt inte och andades i massa jävla bakterier. Jag skäms, faktiskt. Vår pappa, han kommer att skämmas ännu mer. Stackaren. Hoppas han inte tittar på det här och vi får se till att han gör någonting annat. Ja, men alltså, hade inte däcken fortfarande fastnat i... Men någon som är glad, det är Birgit. Det är bäst! Oh. Ja, nu kanske det till och med kan bli en liten löneförhöjning. Yes! Nu har jag fått göra av med alla sina gasaggressioner. Fan vad bra! Samuel, ärligt nu, hur känns det att ha vunnit? Jag känner mig ungefär som Tom Cruise kände sig i Days of Thunder. Days of... Rallybilsfilm. Just det! Filmen där Tom Cruise träffade sin blivande fru Nicole Kidman, ja. Mm. Det kanske kan bli mer en löneförhöjning av det här. Njut av segern, för efter pausen möter ni det här. Håll käften! Hej då, håll käften till mig! Då sätts deltagarnas simultanförmåga på prov när de ska prata i mobiltelefon samtidigt som de hör. Innan pausen såg vi bilförarna köra folkrace på en grusbana, men nu är vi tillbaka på asfalten. Twittra på E4-an, tindra i biltvätten eller varför inte snapchatta samtidigt som man fick parkera. Ja, det spar ju tid, men att göra två saker samtidigt, det kan vara livsfarligt ur trafiksäkerhetssynpunkt. För att bilförarna ska förstå hur mycket bilkörningen påverkas av att prata i mobiltelefonen så ska de få köra en slalombana och fickparkera. Under bilfärden blir de uppringda av juryn. Sverige var ju faktiskt sist ut i EU att skaffa en form av lagstiftning mot mobilanvändande. Men den säger ju inte så mycket, utan den handlar ju bara om att det får inte menligt inverka på din bilkörning. Och vilken svensk vet vad menligt betyder? Tenny, vad tror du att det betyder? Ja, man får inte ha mobilen överhuvudtaget, sin hand av bilen igång. Dags för Sofie som älskar att prata i telefon när hon kör bil. Det är klart att jag kan köra samtidigt jag pratar i telefon. Men det är ingen bra körning. Jo, alltså det är bra. Jag kan ju köra och prata i telefon. Att det går bra liksom. Än så länge verkar ju simultankapaciteten fungera. Här rör sig ju både munnen och armarna samtidigt. Bilen kör. Hallå? Hej, nu kan du köra. Ja! Ja, det är bra. Du, jag tänkte det när vi ändå sitter här. Du är 7x7. Vad är det snabbt? 7x7. Vänster. Vänster. Ja, just det. Höger!
va? Plus fyra, höger. Plus fyra. Och så plus fyra, det är ju så här. Ja, jättebra. Du vad har Lina på sig för färg på sina strumpor? Va, tomten är röd. Ja, vad har hon för färg på sina strumpor? Du, de är rosa. Okej, okay, ja, du, vad gjorde du igår? Berätta för mig vad du gjorde igår. Vad gjorde du igår? Hallå? Vi ska sova igår. Jag sov igår. Ja du Sofie, när Budda ringde så försvann visst både simultankapaciteten och mattekunskaperna. Det kanske går bättre med parkeringen. Du, kan du räkna baklänges från 38? Stopp! Börja räkna baklänges från 38 så fortsätter du att köra. 38, 36, 37, 34, 32, ja. 31, 33. Snabbare. 30, 29, 28, 27, 26. Och sen ska du igenom här nu. Så 25, vänster, vänster, vänster! Och till slut har Sofie räknat ut sig själv. Pallar du med juryn då? Så ja. Så matte är inte min grej, alltså det är, ja, jag vet. Tycker du bilkörning är din grej då? Ja, om jag inte behöver tänka på matte så. Mm. Jaha, vad tycker du om att köra och prata i mobil nu då? Jag tycker det är okej att prata i telefonen så länge man pratar om saker som man liksom kan. Och vad är det för typ av saker då? Typ så här, vad ska du i helgen? Ska vi resa sen? Så vi äta tillsammans sen? Ungefär som man pratade på högstadiet. Dags för Samuel och hans co-driver Birgit. Och Samuel har en helt unik metod för att kunna prata säkert i trafiken. Om du håller telefonen alldeles vid framrutan så har du ju blicken åt väldigt, väldigt tillgängligt åt båda hållen. Ja, men då så. Då kan det ju inte bli någonting annat än succé. Ja, då. Ja, då kan du köra framåt. Det var Budde här, du. Jag funderar på det. Du gillar ju lite filmer och sånt. Vilken är din favoritfilm? Inte så fort, inte så fort. Vilken är din favoritfilm? Min favoritfilm är Den goda, den onda, den fula. Samuel, det här går ju jättebra. Men blir det inte lite dragigt med öppen dörr? Akta konen! Konen! Ja. Herregud! Han glömt att stänga dörren också. Holy shit! Birgit, det är engelska och betyder jag glömde stänga dörren. Budda, ställ lite varmare frågor. Hur är det med kärleken annars? Hur funkar det nu för tiden? Ja, den suger just nu. Men... Den suger, ja, just det. Ja. Det löser sig. Hur kommer sig. Det sig då? Eller heter hon något speciellt? Eller? Nej. Det är för att jag inte är ute och rappar. Nej, Budda, kör kattsnacket. Du har en katt också. Ja, det är en tigerfärgad katt. Jaha, vad har du fått tag i den då? Kattakuten i norr. Oh, shit! Tycker det är tråkigt. Kolla framåt nu, släpp inte ratten. Hallå, tycker du inte tråkigt? Hallå. Vad sa du? Man ser ju verkligen hur det fryser i hjärnan på honom när han ska göra två saker samtidigt. Samuel, du var ju lite grann som Dustin Hoffmans karaktär i Rain Man när du körde. Fast jag har den i en hårddisk med mig på hotellrummet så jag kan se den ikväll. Med Birgit. Tack. Rain Man, den är ju jättekänd, jättebra. Jag kom i mål i alla fall. Och det var väl det hela grejen gick ut på. Ja, bilen kom i mål, men frågan är om Samuel kommer att gå i mål med sin filmdate. Nästa par ute är Micke och Johannes. Micke blir inte bara störd av mobilen utan också av den ständigt chattrande Johannes. Nu ringer du. Ja, men... Hallå? Är det Micke? Tja! Kör då! Det är så här att det är en tjej i teamet som tycker att du är väldigt fin. Åh, fy fan vad fint. Bra grej. Ja, kör upp så. Städa upp här. Ja, hur ser din drömtjej ut, Micke? Hon ska upp en liten bit till. Håll käften! Säger du håll käften till mig? Nej, till Johannes. Upp höger. Om du skulle laga mat då, vad skulle det bli för mat? Vad blir det typ potatiska tänger? Hallå, kan du lyssna? Koncentrera dig. Ja, men hur gör man potatiska tänger då? Kör! Du måste berätta hur man gör. Det där var kallt. Fan! Vad är det mer än potatis i potatisgratäng? Ja, det är sallad och kött. Det är sallad och kött i potatisgratäng. Ja då. Trots allt.